Jaha, välkomna tillbaka efter pausen. Ni som är nya, välkomna hit. Jag heter Fredrik Wass och kommer en leverans i sista sekund. Och är även redaktör på Internetworld och finansjournalist. Och nu har vi med oss två personer från Ziggy Creative Colony som ska prata om den mobila utvecklingen och hur den påverkar trender som big data, 3D-skrivare, mikrofinansiering kanske. Och det är Daria Isaksson och Linda Torp. Take away. Nu har jag ljudet. Ja, häftigt att vara här på webbdagarna igen. Jätteskoj. Lite läskigt att stå och prata i en sal där det känns som att den skulle kunna attackera en uppifrån. Ramla ner. Himlen la sig bokstavligen ner på mig om jag gör bort mig. Ja, men jag ska försöka låta bli. Där heter jag, vd på Ziggy Creative Colony som sagt. Och tycker att det ska bli jättespännande att få prata nu när vi har hört en hel del kloka tankar på ett engagerat sätt om saker som är bra att tänka på om man väljer strategin att titta på vad andra gör. Vi tänkte prata lite grann om temat vad som händer om man väljer det andra alternativet. Att inte titta på det andra gör utan göra någonting annorlunda. För det kan man göra om man tänker mobilt bortom mobilen. När Daria sa att hon skulle prata om just detta på webbdagarna sa jag det här måste jag verkligen vara med på. Under större delen av 2000-talet fram till 2010 jobbade jag med att ta fram nya mobiltelefonkoncept. Det var sjukt spännande för vi var en bransch som verkligen förändrade världen. Men det som har blivit konsekvensen av det är att det är inte så mycket produkterna, mobiltelefonerna i sig som är det mest intressanta. Utan att det numera handlar om oss. Vi upplever oss själva som mobila och uppkopplade var vi än är. Och de av er som liksom jag är smått uråldriga, ni kommer ihåg den tiden då det verkligen var fantastiskt att vara uppkopplade. Det var det vi förväntade oss. Men idag så lever vi i en mobil livsstil där vi har mängder av uppkopplade devices. Och vi förväntar oss helt enkelt att vara uppkopplade hela tiden. Och var vi än är få tillgång till den information vi vill ha, den underhållning vi vill ha, de tjänster som vi tycker är viktiga. Oavsett om det finns vita fläckar på den lila kartan eller inte. Och den här förflyttningen beror på en kombination av saker. Å ena sidan så är det ju att våra förväntningar som konsumenter, de har ju ökat och de fortsätter att öka hela tiden. Och den andra saken som verkligen spelar roll nu mer än någonsin, det är att det är ju ny teknik som gör det här möjligt. Och det påverkar också våra förväntningar. Och igår så fick man ju höra en hel del breda tankar om vad det finns för något som är möjligt redan nu av Kevin Kelly. Men vi kommer att försöka visa för er en hel del av de konkreta saker som finns här nu och påverkar våra förväntningar. Det här förändrar ju spelreglerna i alla typer av branscher. Under 2012 så bombarderades vi med streamingtjänster. Och de kom med massvis av budskap till oss, ganska lika. Vi har 10 000 titlar och här kan du vara i 48 timmar eller ha din film i 48 timmar. Men det var vissa som förstod konsumenten bättre och faktiskt gjorde det bättre. Netflix är ju ett exempel på detta. De har inte använt någon revolutionerande teknologi egentligen. De har inte en annorlunda affärsmodell än de andra. De kostar ungefär lika mycket. Men de har gjort det bättre. De har mött förväntningarna från de mobila konsumenterna på ett bättre sätt. De är där jag är, oavsett vilken produkt jag känner för att kolla på just nu. De kommer ihåg var jag pausade min serie sist jag var där. Och dessutom försöker de hela tiden inspirera mig genom att ge mig rekommendationer som är rätt för mig och inte generiska topplistor. Konsekvensen av det här, att de faktiskt har tagit det på allvar och gjort det är ju ökad konsumtion. Så vad som händer i de flesta familjer där vi tittar nu, det är ju inte bara att vi konsumerar via alla olika devices, utan att vi gör det överallt och hela tiden. Det börjar på morgonen i sängen, tvååringen säger iPad och slår på Netflix. Fortsätter vid frukostbordet, soffan på kvällen, till och med i badkaret. Och det är riktigt läskigt. Så går det ju när man motsvarar förväntningarna idag. Några av er så kanske Mathems kampanj i tunnelbanorna. Någon som känner igen det?
Mathem blev inspirerade av Tesco i Sydkorea som gjorde det på riktigt. Sydkoreaner jobbar väldigt många timmar om dagen. Det finns inte så mycket tid att åka till en fysisk butik. Och det finns inte alltid mycket tid på jobbet att ta de här 5 minuterna och handla på nätet. Vi pratar så landet dit japanerna inte vill åka för att det är så hårt att jobba. Så vad gjorde Tesco? De tänkte, var är våra konsumenter? Var har de några minuter över? Jo, när de står där i tunnelbanan och väntar. Så de placerade sin virtuella affär där deras konsumenter faktiskt var. Och så kunde man enkelt ta ut mobilen, blippa på den produkt man ville ha. Och sen när man kom hem var varorna där. Så istället för att göra som alla de andra konkurrenterna så gjorde man något helt annat. Och 2011 lanserade de detta. På de första 4 månaderna ökade de sin onlineförsäljning med 130%. Och det är handlar i publiken. 130% conversion förbättring, låter det värt något. Och nu har de lanserat detta på 200 busstationer runt om i Sydkorea. Så vad vi kan konstatera, det är egentligen det här. Det är inte bara det att vi lever i en mobil livsstil. Vi har redan tagit klivet in i någonting annorlunda. Någonting som vi skulle kunna konstatera är en responsiv verklighet. Förväntningarna och möjligheterna är nu på en nivå där omgivningarna runt omkring oss interagerar med oss. Där vi kan använda väggarna, golven och de fysiska produkterna till att interagera och förbättra våra liv. Det blir enklare, roligare att vara människa om vi använder det här på rätt sätt. Och anledningen till att det här är möjligt är som sagt att vi har kommit en bra bit på vägen när det gäller teknik. För bara några år sedan så var det så att mycket av den teknik som vi nu ser generera nya typer av produkter och lösningar, den kunde bara finnas i mobiltelefoner. Om ni tittar på insidan så är det så att det var bara mobiltelefonen som kunde innehålla både internetuppkoppling, GPS som håller koll på var vi är, sensorer som accelerometrar som håller koll på om vi sitter, ligger, står stilla eller skakar rumpa eller vad vi håller på med. Den typen av teknik var så dyr så att det var bara en mobiltelefon, alltså den enda konsumentprodukten som var så värdefull för oss att det gick att smälla på en tusenlapp på 10 000 spänn och ändå förvänta sig en massmarknad. Så såg det ut alldeles nyss. Jag minns ju själv för mig som var i tillverkningsbranschen, det fanns en hel del där som 2005-2006 tänkte, men det här är så dyra komponenter, det här är så tekniskt komplicerat och produktlinor är så dyra, så det är bara vi som redan gör det här som kan göra det. Och det här stämmer inte längre. Om ni tittar på den där lilla prylen högst uppe till höger så är det så att den har samma processorkraft, samma typ av uppkopplingsförutsättningar, överhuvudtaget samma speser att gå på Android som HP:s senaste slate. Och den hittade vi för 2 veckor sedan, fått 300 spänn på eBay. Kan man beställa den rakt från Kina och bygga vad man vill på den. Ett annat exempel på teknik som är ruskigt intressant är Microsofts Kinect som också börjar komma i en ny generation nu. En spelmaskin som kostar 1000 spänn som är en konsumentprodukt som kan göra saker som vi inte har sett konsumentprodukter överhuvudtaget göra tidigare. Så jag skulle vilja visa er vad vi tycker är ett superspännande innovativt, och den har funnits i några år, så jag tänkte bara visa ett superspännande innovativt exempel på vad man kan använda den till. Om videon tillåter. Since the invention of shoes, you try them on where they're sold. And in the digital age, it stays the same. We call it virtual shoe fitting, a technology that turns regular outdoor media into virtual shoe stores. For the first time, we synchronized 3 Microsoft Kinect devices to scan your feet. We then used this data to render 3D shoes on top of it, in real time. To launch our technology, we went to the most frequented places, central stations. You start by selecting any model and size. To see the shoe like you're actually wearing it. Finally, we made shoe fitting social. So if you're not sure about a shoe, you can share a snapshot with your friends via Facebook. Once you've made a decision, QR codes with your model and size info lead you to the mobile checkout to get it delivered the next day.
betyder det egentligen? Nu var det mycket snack om tunnelbanor och stationer ett tag. Men vad betyder det att en teknik som redan finns i miljontals hem och vardagsrum gör det möjligt att ta vad som tidigare bara gick att göra i en fysisk butik rakt in i våra vardagsrum? Och det här är ju någonting som vi kan använda inte bara till att förändra upplevelsen av shopping eller att vara i ett vardagsrum. Vi befinner oss i massvis av miljöer, i skolor, våra arbetsplatser. På Sigi tänkte vi, vad kan vi göra av det? Vi har en del mötesrum och det är väldigt ofta man går in i ett tomt mötesrum och undrar, är det någon annan som har bokat det som kommer strax? Vi har använt vår Kinect för att den skannar av oss och känner igen oss och kan identifiera oss och samtidigt kolla om det här rummet är bokat, annars bokas det åt mig. Nu har vi verkligen fokus på att visa er saker som redan finns, som ni kan göra saker med idag. En sak som vi upptäckte för ungefär ett halvår sedan, som jag upptäckte, det var att min bil, som är rätt gammal, hur många av er har bil? Ja, alla ni har en bil där det finns en port under ratten någonstans. Och där kan man få ut information från er bil i realtid om hur fort ni kör, hur mycket ni bromsar, hur mycket soppa som dras, hur mycket olja som konsumeras, temperatur ni har inne i bilen. Det har gått i flera år. Det är bara det att det bara varit bilverkstäderna som gör det. Och det tyckte vi inte var riktigt rimligt. Så vi tog den här och hackade med den ett litet tag och fick ut den datan själva och kunde titta i den. Det första som hände, det var att jag inte längre behövde fundera på vad den lilla blinkande lampan betydde. För det stod tydligen i klartext om man bara kunde få tillgång till informationen. Men vad det betyder att vi kan göra, det är att vi kan skapa den här mobila tjänsten som vi nu håller på och bygger, som faktiskt kan ge realtidsåterkoppling medan jag kör på hur, vilken körstil jag faktiskt har. Den kan också ge mig återkoppling efter att jag har kört och påminna mig om vad jag skulle kunna göra för att spara pengar på soppa, vara mer klimatvänlig och så vidare. När Daya kom med det här projektet till mig någon gång i somras så sa jag, jag förstår vad jag som bilförare kan få ut av det. Även om bilindustrin håller på med en del av detta så är det ju ingen som precis har lyft fram det för oss konsumenter. Dessutom så finns det information jag vill ha sen. Men jag kände, om man inte är i bilindustrin, för vem är det ett business case att göra detta? Så vi satt över en kaffe och konstaterade att det är ju ganska, det finns ju rätt mycket man skulle kunna göra med det. Men en väldigt tydlig grej är ju försäkringsbranschen. Bilförsäkringen är ju trots allt en av de försäkringar som vi lägger hyfsat mycket pengar på som privatpersoner. Inte direkt i stil med pensionsförsäkringen, men i alla fall. Och den funkar ju idag så pass trubbigt att om jag och Linda, som är ungefär lika gamla, ungefär likvärdiga bilar, om ingen av oss har någon jättesvart historia och krockar väldigt ofta, så betalar vi ju samma bilpremie. Men är det verkligen vettigt då? Om det är så att hon som är mycket tuffare än jag, mer hektiskt liv och gör bättre saker, kör betydligt hårdare. Medan jag som en feg trebarnsmorsa nästan aldrig kör går omkring och mesar fram på vägarna. Sanningen är den omvända. Och det var så vi övade in det. Men vad skulle man kunna göra som försäkringsbolag? Jo, man skulle för det första kunna basera premien på det faktiska körbeteendet. Så att du dessutom kan se och få återkoppling varje månad på att med tanke på din körstil så är det den här premien som du behöver betala. Men det andra man skulle kunna göra är att man skulle kunna i realtid påverka självrisken som vi betalar. För jag tror att ni håller med mig att det är rätt stor skillnad på om ni krockar för att ni brände i 75 på en 50-väg eller om ni faktiskt råkar illa ut fast ni körde ansvarsfullt som man ska. Så det gick vi att fundera på. Så när vi pratade om det där så blev vi ändå lite så här. Jag hoppas att, är det någon av er som jobbar i försäkringsbranschen? Ja, vi får se om ni skjuter mig efter det här. Men försäkringsbranschen kanske inte riktigt har riktigt om att vara den mest innovativa branschen. Så vi kände oss lite så här, modstulna. Men det var ju riktigt, riktigt häftigt att då i september se Folksam komma ut med ett pressmeddelande som visar att de har gjort en pilot på det här. Som har rullat i 11 månader. De har kört 2 testgrupper mot varann. En som får den återkopplingen medan man kör, som påverkar, som säger, kör man vettigt eller inte, och en som inte fick det. Och de kan visa en signifikant skillnad i ansvarsfull körstil, som vi också vet är klimatsmart och soppasnål.
så pass intressant nog också kom de fram till att den här produkten skulle kosta ungefär 1000 kronor per bil. Vilket ungefär var den kostnaden vi kom fram till när vi räknade på om vi skulle göra det här. De ser att det skulle kunna rädda 40-60 liv om året i Sverige. Det skulle betyda att hundratals människor skulle slippa allvarliga personskador. Och med allt vad det innebär i form av förstås sänkta kostnader för försäkringsbolagen, sänkta vårdkostnader för samhället och sen gigantiska mängder mänskligt lidande som vi skulle kunna slippa. Så det finns ju en fantastisk potential i det här. Och det här är någonting, en produkt ur ett försäkringsperspektiv som Folksam pratar om att lansera nästa år. Så det finns flera poänger med det här som är viktiga för oss att få fram här. Det ena är, det händer nu. Det andra är, det är inte avgörande av en enskild bransch som bilbranschen. Utan det finns små företag som oss till och med som skulle kunna ta fram de här konsumentprodukterna. Och det finns bra business case i väldigt många branscher. Och det är dessutom ett exempel på att det finns väldigt många olika miljöer där det genereras information som vi kan använda för att förändra spelreglerna i olika branscher. För vi lever i den här responsiva verkligheten idag. Några av er kanske sitter och tänker här, men den här responsiva verkligheten, den är säkert intressant för någon annan. För i min bransch så har vi gör det här och det här att fixa. Och bildata kommer ju inte förändra något för oss och vi säljer inte skor i tunnelbanan i virtuella affärer. Men är den relevant för er? Ja, det är relevant för alla branscher. Om vi tar ett exempel, gymmet känns ganska analogt. Om man går runt här i Stockholm så upplever i alla fall jag att det finns gym var 50 meter. Så har man de här premiumgymmen för 600-700 kronor i månaden. Där finns massvis av personal, lite finare lokaler. Jag får väldigt mycket coaching och instruktioner och allting. Sen finns det ju de här billigare gymmen. Där finns knappt någon personal, det är bara några timmar om dygnet. Och det är helt okej lokaler. Skulle det här gymmet kunna konkurrera med premiumgymmen genom personlig service? I den responsiva verkligheten kan de det. Jag är en sådan som köper de här årskorten och sen går jag kanske 10 gånger om året. Kanske vissa av er känner igen sig i den situationen. Och det är ju för att det är jag som hela tiden måste hitta motivationen inom mig att gå dit. Och sen när jag väl kommer dit så måste jag hitta på vad jag ska göra. Om jag kommer till gymmet och det faktiskt berättar någonting för mig. Oj. När jag är på gymmet får jag en bodyscan som kan förklara för mig hur mina muskler mår, hur min kropp mår. Detta kan förklara för mig varför jag har ont i ryggen, för mina magmuskler är svaga eller jag har inte tränat mina armar etc. Dessutom, nästa gång jag går efter att faktiskt gjort ett träningspass så kan jag se vilka förbättringar jag har åstadkommit. För jag kommer inte vara den som har ett 8-pack så att jag kan se det i spegeln. Har jag dessutom en sensor på mig med pulsklocka och annat, lite likt feedback, så kan jag detta i kombination med scanner kan ge mig ett personligt träningspass som en personlig tränare aldrig skulle kunna göra. För det här träningspasset skulle veta hur jag mår i exakt den stunden. Om min kropp är trött idag så kan en personlig tränare bara göra en gissning. Men här skulle man faktiskt veta, nu behöver du springa lite långsammare och ta det lite lugnare. Ett billigt gym som skulle lansera detta hade inte behövt öka sina kostnader så himla mycket, för de behöver inte anställa massvis av personal. Men de skulle kunna överträffa sina konsumenters förväntningar på ett helt annat sätt. Okej, jag tror att ni fattar. Det går att göra något jättehäftigt på gymmet. Okej, vi har sett fuelbands med sensorer, men kroppsskanning, Linda, allvarligt talat. Sci-fi? I say sci-fi. Bodyscan är ett exempel på ett företag. De finns i Australien. Vem som helst kan gå dit, få en skanning av sin kropp och få reda på hur ens muskulatur ligger till
och de berättar vad man kan göra åt det. De har bara inte flyttat in den i gymmet. Så det här är vad vi vill säga till er. Vi har hört tidigare och vi har också nämnt Netflix som exempel. Väldigt, väldigt många väljer att konkurrera med etablerad teknik, etablerade affärsmodeller på etablerade beteenden. Om man ska göra det och skapa sig en bra position så måste man vara bäst. Det är väl en fullt okej ambition att göra om man kan syssla med det. Frågan är ju, är det billigt? Nej. Är det enkelt? Nej. Är det det enda alternativet? Nej. Därför att vi lever just nu i en verklighet där det finns en gigantisk innovationspotential i stort sett i alla branscher och för alla typer av företag. Det finns alltså en möjlighet att lösa sina konsumenters problem och behov på nya sätt. Och det här är så därför att vi lever idag i en värld som ett digitalt lager på allting. Det finns inga affärsmodeller, företag eller produkter som inte påverkas av det här. Vi lever redan i en responsiv verklighet. Om min slide vill gå med på det. Vi hoppas att vi har tänt en liten innovationsknista hos er idag. Vi och många andra kommer att jobba med detta 2013 med den responsiva verkligheten. Och vi vill lämna er med en tanke. Om det faktiskt inte är dyrare att innovera, vad är det som hindrar er från att springa ifrån era konkurrenter? Så med det så vill vi säga tack. Och så hoppas vi på en stund med många svar. Tack så mycket. Finns det några frågor i publiken kanske? Tystnad. Jag har en fråga. Det är lite grann, jag tycker det är jättehäftiga lösningar och tjänster som jag visat på det här med filappen och som kunde mäta och så här. Men hur är liksom intresset från era kunder och hur får ni liksom folk att vilja göra så den här typen av utveckling? Jag tänker att det är kanske är någonting som man, som vi som är här i publiken känner också, att om man kommer tillbaka, så här, hur får vi min organisation eller mitt företag att tänka att så här, vi borde göra något så här totalt innovativt? Ja, hålla sådana föreläsningar. Nej, jag tror att en sak som är väldigt viktig, det finns nog ingen egentligen ledning som inte är intresserad av att veta vilka alternativ de har. Det intresset finns ju alltid. Det finns ju ingen organisation som är ointresserad av att att vara bättre än andra. Så att intresset finns ju redan. Jag tror lite som vi har hört tidigare på scenen att det är väldigt, väldigt viktigt att vara noga med hur man presenterar det. För det räcker inte att bara prata om till exempel alla de här tekniska möjligheterna finns. Man behöver nog kunna konkretisera det och visa på vilken nytta som går att skapa i just det sammanhanget och för just de kunderna. Det tror jag är en av de viktigaste sakerna. Intressant att köpa små Android-devicer på eBay. Precis som att det kommer upp i webbens gryning, så här källarföretag som satt och gjorde webb. Finns det några källarföretag som håller på med att hacka sådana här små devices att det kommer upp saker med? Mimoto. Nej, men jag tycker du... Finns det en marknad för det? Finns det små företag som hackar saker precis som... Det finns massor av små företag och det finns massor av människor som sitter i källare och hackar och skapar nya typer av produkter. Det som är en bra poäng att lyfta fram med det är just att det är inte bara tekniken som sån har blivit billig och enkel. Det har också blivit mycket, mycket enklare att ta fram nya typer av produkter. Och det betyder att ett annat stort skifte som vi har sett bara de sista åren och som nu håller på att börja verkligen ta fart, det är att vi har gått från en värld där det bara var Ericsson eller Sony eller Apple, alltså företag som hade råd med stora R&D-avdelningar. Det bara var de som kunde ta fram den här typen av produkter. Och det är lite det som är radikalt annorlunda idag. Och det kommer bara att accelerera i takt med att 3D-skrivare blir bättre och att de här halvfabrikaten också blir bättre och mindre och billigare. Så att ja, det finns mängder av sådana företag och jag tycker att Mimoto börjar ju med väldigt lite pengar, få personer och är ett jättebra exempel på en fin framgångssaga som har gjort exakt det. Och det kommer bara bli fler. Fler frågor? Jag kan väl dra den parallellen också, att när vi började jobba med mobilt för
2002. Då såg vi världen lite som en pyramid. Det fanns, inte vet jag, 10 mobiltelefontillverkare. Vi fick bara jobba med en. Det fanns kanske 20-100 mobiloperatörer. Man fick jobba med några. Och sen fanns det en värld där under där några banker investerade i ganska dåliga vakttjänster. Och så sa vi, tänk vad som kommer att hända när alla ska ha mobila applikationer. Och nu är vi där. Och lite grann håller samma sak på att hända här. Vi har levt i en värld där väldigt, väldigt få företag har kunnat ta fram konsumentprodukter. Därför att tekniken har varit dyr, att forska fram dem har varit dyrt och så vidare. Men det är inte så. Nu är vi på väg in i ett läge när det här har mognat lite till. Där även 7-11 kan ta fram egna konsumentprodukter. Vi är i någon slags mellanläge nu. Det är fullt möjligt för många som bara har lite kompetens omkring det att göra. Mm. Okej, tack så mycket. Tack. Och då blir spåret slut för idag och då syns vi i stora salen sen om en halvtimme ungefär då. Thank you.